13:15 en linje går igenom punkten 2:3, bestämmer en annan punkt på linjen om k är lika med 5. Vi ska titta på a först då. K är lika med 5 som står där. Ser ni att ni har tillfällig x och y? Den här är tillfällig x brukar jag säga. Och det är tillfällig y. Och ni vet hela tiden att det ser ut så här. Y är lika med kx. Jag börjar bli tjatig men jag måste använda den i alla fall. Så. Vad är k? Det vet ni redan. Vad är y? Enligt punkten så är det ska vara 3. Lika med. 5 är k. X är 2. Multiplicerar med 2. Plus m. Så räknar vi bara m. Så har vi 3 är lika med 10. Plus m. Så har vi negativ 10. Jag vill inte ha 10 där. Så motsatsen. Så har vi negativ 7 är lika med m. När vi har k och m. Så skriver ni. Y är lika med k är 5x minus 7 som är m. Går jag tillbaka hela tiden i den här. B. När k är, kan jag ta en annan penna. När k är 1 så har vi samma punkten som vi har. Så vi har fortfarande 3 är lika med k är 1. Multiplicerar med 2 som är x plus m. Då ser ni att det 3 är lika med 2. 1 multiplicerar med 2 är 2 plus m. Motsatsen, negativ 2. Negativ 2. Så har vi m är lika med 1. Så vår funktion är y är lika med kx. 1 är k, så vi behöver inte skriva. Så har vi x bara där. Vill ni skriva 1? Det är okej, men det ser inte snyggt ut. Så ni måste bestämma själva. Men jag skriver, oj förlåt. Det ska vara 1 där. Förlåt, det var ett där. Och C, jag tror jag hinner med C också. Så, det går bra här. C skriver vi där. K och minus 1. Så har vi fortfarande 3 som är y är lika med. K, negativ 1, multiplicerar med 2 plus m. Så har vi 3 är lika med negativ 2. Plus m. Har vi motsatsen är positiv 2. Positiv 2 så ser ni redan att m måste vara 5. Och skriver jag här. Y är lika med. Den här gången skriver jag negativ. Men jag behöver inte skriva negativ 1. Jag bara skriver negativ x. Plus 5. Så.